Hej, jag heter Anders Berggren, IT-pedagogisk Medelbackens kommun för grundskolan. Jag ska guida er runt i Fronter så att ni kan lära er hur det fungerar i en lärplattform för grundskolan. Välkomna! Så här ser vyn ut när du loggar in i Fronter. Längst upp så har du en del ikoner som vi ska titta vidare på lite senare. Till höger så har du ditt konto och din profil. Under fliken idag så har du nyhetsbrev längst upp till vänster. Det här, just det här nyhetsbrevet, går ut till hela det här rummet, vilket betyder att det är alla vårdnadshavarna på din skola. Här i tamburen så finns de rum som du kommer åt. Just nu så har du bara det här informationsrummet för vårdnadshavare. Längst ner till höger så har du en kalender som med information till vårdnadshavarna på din skola. Om man klickar på ett av rummen här i tamburen, som till exempel information till vårdnadshavare, i det här rummet så ser du att det finns en flik här uppe. Den här fliken kan du fästa fast om man för över muspekaren så och klickar, så då fäster man fast den. Och då öppnar den sig nästa gång du loggar in direkt som en flik. Vill du ta bort den här fliken igen, så ta bort nålen och sen kan du ju stänga fönstret här. I det här rummet så har du en del ikoner. Jag har gjort några instruktionsfilmer. Och för dig som hellre vill läsa en manual så finns den möjligheten också. Du kan alltid logga in i Fronter oberoende av tid. Och det kan du göra via en webbläsare i din dator. Du kan också logga in via din mobiltelefon genom att gå till webbläsaren. Det går också via en iPad eller en annan platta. Så det är möjligt att logga in på olika sätt. Glöm inte att logga ut här under ditt namn efter varje gång, så att ingen annan kommer åt informationen.